Idag ska vi göra smörstekt lax, en härlig romsås, pepparrotspotatis. I den här såsen så har jag då bas, crème fraîche. Sen har jag i röd stenbitsrom, finhackad rödlök, gräslök, lite citron. Och den här såsen är väldigt, väldigt enkel men så himla god. Nu ska vi steka laxen. Det är väldigt smidigt att steka fisken på skinnsidan. För man kan steka den rätt hårt, för man drar ändå bort skinnet sen när man ska servera. Så att det påverkar egentligen inte fisken. Och potatisen, den är redan kokt. Nu ska jag bara blanda upp det med någonting väldigt, väldigt gott. Jag ska smälta smör, ska hacka i dill. Och nu ska vi riva i pepparrot. Jag tycker det är så fräscht. Det kommer lyfta hela den här rätten. Väldigt enkelt, supergott. Bjud era vänner på det här.